Samurai Warriors, Spirit of Sarada. Det är alltså en spin-off av Samurai Warriors 4 som i sin tur är en spin-off av Koei Tecmos och Omega Force Dynasty Warriors-serie, och precis som den originella serien så rör det sig om en Musou-upplevelse med slagfält där rymmer tusentals fiender och medsoldater. Precis som i huvudserien så ger oss Spirit of Sanada en romantiserad bild av Sengoku-perioden. Och det är alltså en period med politisk och militärisk konflikt som involverar de olika daimyo, eller provinshärskarna om vi ska använda ett svenskt ord. Men det är mer en förklaring än det rätta namnet. I huvudserien så får vi se synpunkterna från flera olika faktioner, men i Spirit of Sanada så ligger fokus just på Sanada-klanen. Och i huvudrollen så hittar vi Masayuki som ger sitt svärd åt Takeda-klanen. Berättelsen presenteras genom relativt snygga filmsekvenser. Och vi får också en hel del dialog utanför. Men det är just på stridsfältet som spelet glänser ordentligt. Samtidigt som vi möter horder av fiender så stöter vi också på en hel del krigsherrar som är betydligt svårare att dräpa än den gemene soldaten. Vi kan dock inte banka skjortan ur varje fiende vi ser, utan vi får olika uppgifter utefter striderna. Och vissa måste vi utföra för att klara av uppdraget, medan andra är bonus som ger oss en del belöningar. Ibland kan vi spela som flera karaktärer under en och samma strid, och det gör det lättare att möta olika mål som utspelar sig eller som dyker upp på olika platser på kartan. Med ett enkelt knapptryck så byter man karaktär mitt under strid. Och inför bataljerna så får man ofta välja vilka karaktärer som ska användas. Och det är en ganska beroendeframkallande syssla att testa alla för att se vem som passar allra bäst. Och vi har också en rage-mätare som fylls på och kan utnyttjas för starkare attacker. Och vi har även en musomätare som gör att vi kan utföra olika starka, riktigt starka attacker. När vi väl är klar med en strid så kan vi gå tillbaka till byn, och här finns en hel del att pyssla med. Vi kan bland annat så olika grönsaker och frukter som man sedan kan plocka efter slutförd strid och när man går tillbaka till byn. Och vi kan dessutom sätta oss och fiska vid ån, och även om det är ett väldigt simpelt minispel så är det alltid lite triggande när man får den där riktigt sällsynta fisken på kroken. Vi kan också gå runt och konversera med byborna och ge presenter till olika krigsherrar som kan följa med oss ut om vi skapar tillräckligt starka band med dessa. Det finns vissa exploration-områden som man kan utforska, och med på dessa så kan man ta med dem personerna som man har bra kontakt med. Här kan man exempelvis samla på sig föremål som man kan använda till att brygga mediciner eller förstärka sina vapen och deras funktioner. Striderna är väldigt bra planerade och man stöter alltid på en del överraskningar. Inför varje strid så kan man kika på vilka mål som finns, och sen dyker även upp en del hemliga punkter som man kan behöva ta sig an på en andra runda om man inte hittar dem första gången. Det är oftast när jag känner att jag vill köra om bataljer, och man får också en hel del pengar och erfarenhetspoäng och dylikt, så att det blir en beroendeframkallande syssla. Vi får också möjlighet att ta oss an olika sorters sidospår, och dessa så kallade sidequests brukar oftast vara betydligt svårare än själva huvuduppdraget. Då får vi axla rollerna av karaktärer från andra faktioner som ändå har med huvudrollens eller huvudrollsinnehavarens strider att göra. Bortsett från Dragon Quest Heroes 2 så är Samurai Warriors Spirit of Sanada det absolut bästa Musou-spelet som har släppts i år. Det har en riktigt härlig atmosfär och
underbara strider och funktioner som gör att det blir en väldigt beroendeframkallande upplevelse som är otroligt svår att släppa. Det är